Namen. Der Benjamin hat so Edu. Also, wir haben Bien. Bien i Recife. Jag vill gärna bara visa till där den stora trafik här i Recife. Så det. Som det är hela tiden, hela uka. Det är många, många, massa folk här. Från måndag till lördag och så söndag. Det är fullt, det är mya, massa, massa folk på byen hela tiden. Mya bruk, som du kan se. Ja, jag savnar Norge. Jag savnar väldigt mycket Norge. För det är lika med hullig plats. Hvis du har noen spørsmål, få spørre til meg om hva jeg synes om Brasil, eller, ja, eller noen annet spørsmål, du kan spørre til meg her, ok? Og så du kan følge meg. Hva kan jeg vise mer til dere? Det er store shoppingcentre. Masse folk går hele tiden her. Hvis du kan se. Se her, se her. Okay.